Cool. Nej, ge fan. Ah, shit. Hela med. I have it here. Det här. Does anyone have any bug spray? I have my balls. Jag kan plugga det här. Så button. Jag bara. Squeeze button. Butts, I can do. Wait now. Vi skjuter inte med! Let me! Ow! Au. Sen det var bättre. Haha, det är oh shit. Skjuta det. Reloading. Säkert låsen. Ah! Yes. Nice, Sorry. nice. What the? Whoa! Whoa! What the? Oh! Ah, han måste man fram och tappa henne till. Oh. Sorry, dude. Nej, jag nu! Jag kommer fel med den. So you're awesome. Okay, take that Jeff Ragnar. Frag round. Cool, yes. Grabbing some frag rounds. Ragnar. Look here. Du hoppar i fyra, Lemmy. Du hoppar i fyra. Oh, son of a... Här på maten. Awesome. Au! Jag tyckte det var Vi väldigt. rann efter samma inne. Det gör. Det var ju jockey. What? Jag ser på höjden. Damn it, Drunger! Fat fuck! Ja, det är jag som Wow! Nej, det är riktigt. jag tog som protector och sån här. Beside you! Free it! Vad är det inte? Du ska inte med. Normalt av en jäkel. Reloading. Weapons over here. Where is... Oh my god. Jag har nog träffat pappan uppe. Jag försöker skydda han till chamber. Adrenaline shot here. Jag täckte upp det. Defibrillator here. Ja. Everybody grab a weapon. Molotov coming. Inte bra. Yes. Det är där. Flammer. I'm coming. Where's your hair going, bro? That's footage. You want this? Want this? No, I hate Ah! Niet je knol uit mij. Okay. Wow! Back up. Nu gaat er niet! Oh, dude. Oh, shit. Oh, good. Jack Jan. Ja, dat is Don't worry, bro. Here come. Fuck. Yeah. Get yourself together. You got a Come good on, shot. man. Much obliged. Är jag det där minsta? Want die was late aan het doen. Oh, ja. Shit. You gotta quit moving so I can heal you. Damn. Grenade launcher. Two for fist. Stick out pistol there. Man. Guns here. Yeah. You turn on that shoulder. Orbit. Woohoo! You got it? God damn it, up to now. That'd be scary, bro. Waste, This man. flight. Hey,
That's not cool. Seriously. Okay, jag tycker köra. You are shooting me. Manna. Yeah. Jag var det perfekta plan. Shotgun. Och... Öx. Och det här. Oh fuck! Shit, det var Reloading. helt mad. Efter... Sen är det mad. Du varst. Jag är inte alltid sån där blended med folk. Oh hell. Alright, I'm over. Oj! Vad såna bra. Du, det hade jag varit låg. Let's do this! Oj! Charge over me! Come on, Bryn. Die already! Oh, it. Hey, what the fuck? It's charger träffade. Oh shit, there's charger there. Oj! Vad så där? Stay then. Fuck. Först Come efter. here. Die! Stupid. Yeah. There. Okay. Oh, what the? Run you Fenberg. Ah! Okay. Come on, on your feet. Hey, what's up? Y'all cover me. I gotta heal. Levi, nej! Levi! Come on there. Vad fan står han? Vi vill inte bara göra det mer. Don't worry. Yeah, it's even bust to know you get thing. Have you tried? Yeah. Some zombie soup. I'm the Yeah, zombies and fire bullets. holy shit. Levi, kan jag gå för det? Jag hade den. Shit, det kunde du gjort. Weapons over here. Dude! Vad är det? Känns Kan vi få den nu? I should probably save this for me, but what the hell? Got a defib unit. Let's start some fires, people. Kik på att det var en diffig. Åh, jag är brukt in. I Slade akkurat här. Here. En coach för frätta. Kan vi skulle vidare? Ja, kan jag inte helt slä. Varsågod. Help me! Gosh! Dude! Nej, jag tänkte oss ska shit. Ah, Tintas, din mamma. Vi säger homo. så danskar det. Nej, det är homo. Adrenaline shot here. Den har kört. Tack då. Köpa drugs. Det var det flera. Reload. Jag räddar till någon luft. I'm a reload. Tja. Oh, Reloading. Oh snap. Finns väl den? Nej, chainsaw. så det är jag fan inte stor för den.
Shit coming! Ah! Fucking zombie. Ah, shit. Holy shit. Dat kan je branders lossen! Don't worry, Freya. Det är otryggt. Bort en matta. I'm reloading. Molly-talker. Kan säga allt? Go Let's now. go to the house. Got a defib unit. First He's going in the house. Sprida båt på gatan Follow me, löfte. please. Det dräpte det. Måste jag. Det gör sånt som lika alltså. Jag vet, men det gör det va. Helt sjukt vad det är. Det är fan en snärs. Det var inte gott. Come on, y'all, get inside Kom now. här. Säg inte, vad säger du? Y'all, inside now. God damn it, coach. You guys aren't so damn bad. Hey, some guns here. Vi sockar va?